fuck! Sitter här med min vän Ida och Tessan. Fast Tessan är inte med i filmen. Men, och det blir väldigt mörkt. Det är så här jätteljust när man typ filmar. Men sen så blir det så här jättemörkt. Eller när man tar kort så här. Det blir jättemörkt när man filmar. Polisen letar efter. Alltså. Ja, ikväll har vi mest suttit mysigt och typ pratat och typ svullat och sånt. Pratat med olika folk. Det var kul. Länge sedan jag var med Ida och Tessan. Aha. Jag har skjutit lappen. Ja, i veckan vet jag inte hur mycket uppdatering det är. Jag har typ massa prov och typ sånt. Och igår var jag med Fredrika tills i morse. Sen har jag typ mest pluggat uppsatser och så. Sen är jag med de här två. Tessan också så sitter typ där. Ja. Ni får ha det så bra. Puss puss!